Jo, men det måste jag säga. Det var nominerad till årets hetero. Det är det största. Det är det största. Ja, det är faktiskt det jag är riktigt stolt över. Och sen blev Paradiset. Paradiset blev årets bok av gayrörelsen. Det tycker jag också var himla kul. Det är de två priser jag är mest stolt över. Ja. Det är intressant. Välkommen Lisa Marklund. Tack. Hur förvånad är du över att du har blivit en av världens mest sålda författare och mångmiljonär? Jag funderar faktiskt aldrig över det. Jag tycker det känns rätt osannolikt, ganska bizarrt. Men hur förvånad är du? Totalt, fullständigt. Det var inte meningen. När du gick hemma i Pålmark uppe i Norrbotten, fanns det då någon dröm eller känsla av att någon gång skulle du visa världen? Nej, men jag trodde världen var min. Det är det som är fördelen med att växa upp i ett helt klasslöst land, vilket faktiskt Norrbotten är. Det finns ingen annan bättre än någon annan, så att säga. Det finns ingen överklass, det finns inga gods. Jag växte upp i ett hus vid en väg bara, det var inte ens en by. Och det var ingen som kunde säga åt mig att inte allting var möjligt. Så jag trodde allting var möjligt. Tyckte det var helt självklart att jag kunde göra precis vad jag ville. Bli det jag ville och göra det jag ville. Vad ville du bli? Ja, jag skulle skriva böcker, det skulle jag göra. Jag skulle resa över hela världen. Alla mina begränsningar var bara geografiska. Så var det. Jag tror att när du var bara 8 år eller något sånt där så läste du, fick du din första litterära upplevelse. Ja. Vad var det? Kitty och spöket på Stora skuggan. Min 11-åring läste den förra veckan. Hon tyckte den var fantastisk. Hon tyckte den var jättebra. Det är en jättebra tjejbok. Vad var det som träffade med denna? Kitty Drew, då huvudpersonen, är en privatdetektiv, en tjej som råkar illa ut men klarar sig på slutet. Och hon har två väldigt goda vänner. Och tillsammans så löser de här tre flickorna alla de här mysterierna. Och det var inga dåliga förebilder. Alltså. Det var inga dåliga role models för en flicka i Pålmark på 8 år. Alltså. Sen började du skolan. Hur var det? Jag var väldigt grabbig alltså. Jag lekte bara med pojkar till en början och snöbollskrig och mula andra. Jag förstod mig inte alls på det här tjejlekarna och det här rollspelen och sitta och prata. Jag kunde inte det. Vad gillar tjejerna dig då? Alltså i början så första året så umgicks jag aldrig med tjejerna i klassen. Jag var bara med killarna så jag är väldigt manlig. Faktiskt. Sen kom det där efterhand och jag lärde mig det här tjejspelet. Liksom. Men eftersom jag inte hade haft några kompisar när jag växte upp så kunde jag inte. Jag hade liksom aldrig lekt med någon annan än min lillebror när jag var 7 år. Så jag lärde mig det här tjejspelet ganska sent och jag har aldrig blivit särskilt bra på det. Alltså. Jag trivs bättre med män, jag jobbar bättre med män. Vad tyckte tjejen om dig då? Jag vet inte. Jag vet faktiskt inte. Du har sagt att när du gick i skolan så upplevde du så starkt att du aldrig dög som tjej. Att du satt där och viftade men du fick inte ta den plats som du ville. Nej, den insikten kom med åren och särskilt på högstadiet så begrep jag, fattade aldrig det där. Hur det kom så att jag aldrig dög trots att jag alltid var bäst. Varför dög du inte det? Vadå dög? Om jag du hade, var bäst så dög du väl? Nej, jag hade alltid en känsla av att det aldrig var tillräckligt bra, att det alltid... Alltså, den här känslan har jag faktiskt inte kunnat ta på förrän jag skrev en politisk rapport långt, långt senare. Alltså. Som heter Härifrån till jämställdheten. Det gick igenom massor med forskning om hur pojkar och flickor behandlas i skolan. Och där insåg jag att allt det här som hade hänt mig och det jag hade upplevt, det var inte för att det var fel på mig, utan det här är något generellt. Det här drabbar alla flickor i stort sett. Pojkar ses alltid som individer, mina lärare knappt ens kan skilja på flickorna. Flickor förnedras av lärare utan att det finns någon motsvarighet åt andra hållet. Man förledar inte killar. Och det här att lärarna skrek halta Lotta efter mig när jag gick på kryckor. Det var grejer som bet sig fast. Vad sa du?
Läraren skrek halta Lotta efter mig när jag gick på kryckor. Jag slitt jag med ledbanden under den här handbollsmatch. Och såna här grejer. Jag blev så arg. Var du utsatt av fler? Det låter ju som rena rama mobbning. Nej, det var helt normalt. Alltså, det är inget konstigt. Det är så flickor behandlas. Ja, du har beskrivit det ungefär så här. Lång, gäll och gräll ungefär. Ja. Är det så du upplever det? Ja. Fast okay. Jag slutar be om ursäkt för det nu mer. Men det här när man är så där lång dag, jag menar när man börjar med skoldanser och klassfester och killar och så, hur var det då? Jag var ju värdelös. Jag var väldigt dålig på skoldanserna och sådär. Jag tror faktiskt knappt jag gick på någon om jag ska alldeles uppriktig. Alltså. Klassfest? Nej. Skivor? Nej. Men när var det första gången i ett sammanhang med tjejer och killar där man dansar? Och... Det var när jag hade flyttat hemifrån. Så du var väldigt sen när det gäller killar och sånt? Ja, jag flyttade hemifrån när jag var 16. Så att... Nej, men vänta nu. Jag var på en... Nu kommer jag ihåg. Jag var på en valborgsmässoafton i Bertnäs. En sån här majbrasa. Där drack jag sån här starköl första gången. Keybeer heter de. Och det var så bäskt, tyckte jag. Jo, men det stämmer. Då var jag 15. Mm. Det var första gången jag var på sånt party. Då var jag på hippa med... Hur var det då? Min egen ålder. Väldigt, väldigt kallt kommer jag ihåg. Och sen hade jag fått låna ett par lappstövlar av min kompis Monica som var 3 nummer för små. Har du stora fötter också? Ja, det har jag också, ser du. Har du det med eller? Comes with the height. Ja, det var... Men det där med killar jag är intresserad av, liksom hur du... Du måste ändå ha tänkt på det. Ja. Jag var väldigt platoniskt förälskad när jag var i tonår och sådär, men det blev aldrig något förrän jag just hade flyttat hemifrån. Då, så. Men då var jag tillsammans med äldre killar. Så jag var aldrig tillsammans med någon i min egen ålder. Var hittade du de här äldre killarna? Ja, det var inne i stan. Okej, du flyttade hemifrån när du var 16. Om din nu 21-åriga dotter hade velat flytta när hon var 16, hur hade du ställt dig till det? Nej, det hade jag inte gått med på. Hur var det för dig, tycker du då, att flytta hemifrån vid så tidig ålder? Alltså jag var ju inte alls mogen för det. Inte på några sätt och vis. Alltså jag var ju jättebarnslig. Jag hade ju aldrig varit utanför Pålmark i stort sett när jag flyttade hemifrån. Det var inte så jättelyckat. Men det gick bra. Det gjorde det. Jag lärde mig jättemycket. Men du var med om saker som du i backspegeln gärna hade velat vara utan? Svar ja. Hade det med män att göra? Ja, inte så mycket. Ja, delvis. Det hade det nog. Men inte så mycket. Men mer att jag... Ja, jag tycker inte jag tog ansvar för mig själv riktigt, om man säger så. Så småningom började du på Expressen, på deras nattredaktion. Och då har du sagt att det var första gången som du kände dig hemma. Vad menar du med det? Alltså, man struntade i vem jag var. Om man tittar bara på vad jag levererade. Och det var något som jag kände igen, det kunde jag. Jag har en tendens att vara det jag levererar och inte den jag är. Vilket kan vara jobbigt emellanåt. För folk runt omkring mig framförallt. Men där räknades bara vilka artiklar jag skrev. Och man struntade framförallt i att jag var tjej. Det betydde ingenting. Man såg mig som en av grabbarna i gänget. Och det var så skönt. Och så blev du chef istället. Först på Metro Weekend och sen på TV4 Nyheterna. Hur var det då? Det funkade bra inom Stenbeckskoncernen. Det trivdes jag också jättebra. Där var jag en av grabbarna. Sen när jag kom till TV4 funkar det inte alls, för där var jag en tjej. Och när jag sen betedde mig som jag är, och som är, alltså som en av grabbarna, så funkar det jättefel. Så det funkar inte alls. Jag såg upp första gången efter 3 veckor på TV4. Men jag stannade kvar nästan ett år. Jag menar, jag gick på som alla männen går på. Och upptäckte att det briserar saker under mina fötter hela tiden. Men killarna hade precis gått där och då small de inte. Så det man behöver som kvinna, det är en egen minkarta. Alltså. Vadå? Beskriv det. Vilka minne får man ha? Alltså, du får ju aldrig göra fel som kvinna. Du får inte begå misstag. Det kan män göra. För de har ett nätverk. De håller upp varandra. Om någon faller in och så liksom studsar de upp. Med hjälp av de här gummibanden som finns mellan alla män. Kvinnor är helt ensamma. Om man faller igenom, då kan man rätt ner i källaren. Men du var väldigt bufflig också, har jag hört. Någon gång så hade du sagt till någon, nästa person som opponerar sig kommer jag sparka en kuken på, oavsett om det är en man eller kvinna. Jag har hört den också.
Den är fullständigt osann. Jag vet vem som har spridit ut den också, kan jag säga. Vad sa du då? Hon är med i mina böcker, kan jag säga. Och så sprid ut det. Liten hem är också hem. Jajamän, the best revenge is a good life. Vad sa du då? Jag har aldrig sagt något sånt där. Inte någonting sånt där. Men jag vet vilken situation som man anspelar på. Det vet jag. Men det där är bara fullständigt osant. Och de här människorna spred också ut att jag fick sparken sen, vilket också var fullständigt osant. Men ibland så uppstår någon sorts konstig konsensusstämning bland kvinnor. Att det ska vara så förankrat, att det ska vara så gulligt. Alla ska tycka likadant och det ska vara så gulligt. Och det är faktiskt så rent statistiskt. Eller rent forskningsmässigt har man konstaterat att kvinnor som fattar beslut, de ska först fatta sitt beslut och sen så förankrar de det hos alla människor runt omkring dem. Och sen så tar man alla tillsammans det här beslutet. Medan män tar ett beslut och sen informerar han alla. Och jag fungerar som en man. Jag tar ett beslut så informerar jag alla, vilket då inte funkar på TV4 till exempel, där man förväntar sig att jag ska agera på ett kvinnligt sätt, det vill säga uttrycka någon liten åsikt eller gå runt och fråga alla och sen bestämma mig när alla hade sagt sitt. Det låter som att du tycker kvinnor är rätt töntiga. Nej, det är de inte. Men jag passar inte in. Jag tycker att kvinnor är fantastiska. Men jag har aldrig riktigt förstått mig på dem. Du identifierar inte som kvinnor. Nej, inte riktigt. Alltså. Som kvinnlig chef så är man också ett alibi och en grindvakt, har du sagt. Mm. Vad menar du med det? När man då tar upp en kvinna i ledningsgruppen så vet alla att den platsen är tagen. För det ryms en. Och hon får då ofta rollen som gatekeeper, som grindvakt då. För grabbarna säger, ja men du får vara med oss för du är inte som de andra kärringarna. Men se till så att de håller sig på avstånd. Det vi måste göra, det är ju att ta på oss de här rollerna. Först att gå in i ledningsgrupperna men sen vägra vara grindvakt och istället göra tvärtom. Alltså lura gubbarna och sen dra upp de andra tjejerna. Men det är också därför som det blir svårt att vara kvinnlig chef, särskilt. Eftersom det som händer när en man blir befordrad. Så vet grabbarna runt omkring att ja, snart är det våran tur, nu drar han snart upp oss. När en kvinna blir befordrad, då vet alla kvinnorna runt omkring henne att nu är det kört för oss. Nu får vi aldrig ett jobb på den här nivån, för nu är den platsen upptagen. Så därför blir det väldigt laddat. Så hur påverkas andra kvinnor av det, menar du? Ja, alltså, det finns ju bara en plats för kvinnorna, så länge vi kör det här alibi gate. Jo, men vad leder till då hos de andra kvinnorna? Ja, men sjuka och illvilja naturligtvis. Dokumentärromanerna Gömda och Asyl skiljer sig från Lisa Marklunds övriga böcker. De handlar om en kvinna som förföljs och misshandlas mycket grovt av sin före detta man. Och Mia Eriksson, huvudpersonen, tvingas till slut emigrera med myndigheternas goda minne. Hon utsätts alltså för saker som man tror inte sina ögon när man läser det. Alltså han krossar alla rutor, han lyfter av dörren, han tränger sig in på dagis, han hotar hennes föräldrar. Alltså, och hon flyr och flyr och flyr och flyr och flyr. Men blir inte du provocerad av att man inte försöker att gripa honom istället för att hon ska fara runt som ett jagat djur? Mm. Jo, det kan man ju tycka förstås. Men samtidigt så har vi ett rättssamhälle. Och den här killen omger sig av andra män. Och om det är så att någon har försökt köra över Mia med en likadan bil som den här mannen har, så finns det 10 personer som intygar att han satt och spelade alfabet 10 mil därifrån. Och för att kunna lagföra honom då, så måste man åtala de här 10 personerna för mened, vilket inte går. Så att kan man utnyttja, lär man sig luckorna i det svenska rättssystemet, alltså, då kan man komma runt det. Och jag tycker det är svårt. Alltså. Men du säger att vi lever i ett rättssamhälle. Men är det ett rättssamhälle där en man kan misshandla och förstöra livet för inte bara sin kvinna utan sin dotter och alla i omgivningen? Och samhället står helt handfallet? Mm. Ja, kallar du det ett rättssamhälle? Vi har definierat det så. Vi har tycker det definierat du att det är det? Så. Nej, jag tycker inte det. Jag tycker inte det. Men hur tycker du att man skulle göra det? Alltså jag har inga lösningar på det. Jag önskar att jag hade det. För Mia blev det en lösning att emigrera. Det var så. Hon kunde inte bo kvar. För att klara sig
så var hon tvungen att lämna Sverige. Och det slog myndigheterna fast redan för 10 år sedan. Det känns ju som att de här böckerna Gömda asyl har du verkligen skrivit med hjärtat och för att du har en politisk vilja. Deckarna, finns det en liknande ambition bakom dem? Ja, absolut. Det gör det. Och hur ser den ambitionen ut? Jag börjar med ett tema. Jag hittar ett tema och Sprängaren handlar just om kvinnligt chefskap. Jag kom precis från TV4, det var väldigt aktuellt för mig just då. Och där vill jag berätta om vad som händer i en organisation, vilka oerhörda krafter som kan sättas i gungning. Så varje bok har ett politiskt budskap kan man säga. Tycker du att folk uppfattar det som läser dem? Nej, det gör de inte, men det är inte meningen. Utan det ligger där som en liten motor i källaren bara, som ett brum som man inte riktigt uppfattar. Skulle du kunna tänka dig att vara politiker? Jag har faktiskt funderat på det. Och skälet att jag inte har blivit det är att jag inte klarar en politisk organisation. Alltså. Jag skulle mala sönder. Gud, jag skulle inte springa där och vara rätt. Liksom. Jag orkar inte det. Men om du är statsminister så får du ju bestämma över allt. Ja, men hur lång är vägen dit? Hur många kvarnar ska man genom? Hur många pannbiffar ska man bli innan man... Men om de sa så här, okej Lisa, du får bli statsminister om du bara är med oss. Okej. Okay. Då säger du ja. Okej. Okay. Vad är du för slags feminist? Generationsmässigt är jag mitt emellan stödstrumporna och fittstimmet. Sådär. Och jag passar inte in någonstans där. Jag är sån här... Så det enda stället du känner att du har passat in det är på Expressens nattredaktion? Ja. Bland de här grabbiga grabbarna och... Och på Piratförlaget! Mm. Med Jan Guillou. Alltså, ja, jag och Jan. Vi har kul grabbar emellan. Hur ser er vänskap ut? Vi har väldigt roligt. Väldigt skojigt. Jan uppfostrar mig i finare beteende. Hur man för sig de fina salongerna, hur man håller besticken och sånt där. Jag kan inte sånt. Alltså, jag tycker det är jättekul att lära mig. Han har lärt mig att äta ostron till exempel. Du börjar ju skriva som barnledig. Vilket kan provocera en del kvinnor som tycker att de har fullt upp med bebisen när de är hemma. Hur gick det till? Alltså, jag tycker det är väldigt tråkigt att vara barnledig. Jag tycker det är jättetråkigt. Jag håller på att förgås av leda. Så jag har alltid försökt hitta på något. Jag har skrivit artikelserier och sånt där. För jag menar, bebisen sover ju jättemycket. Och den här gömda, den skrev jag på kvällarna. Så jag delade det där lite. När min man kom hem då fick han ta hand om barnen på kvällen. Så skrev jag 4 timmar varje kväll. Så intervjuade jag mer på dagarna och sådär. Så att jag visste vad jag skulle skriva på kvällen. Då. Och det var inga problem? Nej. För mig var det bra att börja jobba. Och för mina barn har det också fungerat hyfsat bra. Det är svårt att tänka sig det hemma, baka bullar och så, gör du det? Jag är jättebra på att baka faktiskt just. Och efterrätter är jag jättebra på. Jag är inte bra på att laga mat. Jätteusel kock. Och så är du sträng mot dina barn? Ja. Hur då är du mot din man då? Jag är rätt sträng med honom. Vad innebär det? Nej, han har det nog så lätt alltså. Nej, men alltså jag är ju som jag är, även hemma. Det är inte så att jag blir någon annan, jag blir så här äppelkindad och mörklock när jag kommer hem. Utan... Hur står han nu? Ja, fråga honom. Vet du hur mycket pengar du har tjänat? Nej. Du är intresserad inte så mycket med pengar. Och i början vet jag att de bara satt på något checkkreditkonto och du liksom passerade dem. Det gör de fortfarande. Inte. Det gör de fortfarande. Är det inte ett väldigt slöseri det? Jag frågade de som köpte it aktier på slutet på 90-talet om det var slöseri att ha dem på banken. Nej, men alltså, jag tror på kapitalismen, det gör jag verkligen. Det är den bästa samhällsformen, tror jag. Ansvarsfull kapitalism. Och jag tror också på att satsa på företag som man tror på, absolut. Jag vill däremot inte delta i spekulationsekonomin. Det gör jag väl i och för sig om jag har dem på ett bankkonto, för att då spekulerar banken med dem. Men jag har köpt några hus. För det känns ändå som att de står där. De finns ju där. Du har hus i Stockholm, du har hus utanför Stockholm, du har hus i Norrland och du har hus i Marbella. Mm. Det är bara 4. Mm. Du har inga mer? Jag har 2 lägenheter i Stockholm också. Okej. Okay. Ska du inte köpa fler hus? Jo. Var ska du köpa dem då? Nej, men jag vet inte. Alltså, det är ju en investering, för de använder jag då som att man kan hyra ut dem till exempel. Och så där. En penningplacering som är
lite roligare än ett bankkonto helt enkelt. Alltså pengar är väldigt, väldigt viktiga när man inte har dem. Då uppfyller de all ens tid, all ens tankekraft går åt till det här med pengar, hur man ska skaffa dem, hur man ska klara sig. Jag har varit väldigt fixerad vid pengar under många år när vi hade för lite. När vi låg minus jämnt, alltså det var förfärligt. Och den stora förändringen, den kom när jag blev chef och fick en chefslön. När jag plötsligt fick lite över istället för lite minus och inte började nagga checkkrediten liksom i botten jämnt. Där kom den stora förändringen. Det var en sån ohygglig lättnad. Att sen när plötsligt det blir jättemycket över känns som en mindre skillnad. Och jag vill inte låta bortskämd, verkligen. Alltså. Men det blev en mycket mindre skillnad att det blev mycket över än att det blev lite över. Alltså. Men det har ju påverkat ditt sätt att klä dig och smycken och ja, sådana men saker. Men det hade jag förut också. Alltså. Jag köpte jättemycket smycken, alltid gjort. De är lite dyrare idag. Det finns inget mjukt eller formbart eller förhandlingsbart hos henne. Hon är bara sin egen hårda kärna, nästan okrossbar som en uranatom. Är det Annika? Du vet du vilken bok det är? Ja. Den röda vargen. Mm. Mm. På vilket sätt skiljer du dig från den här beskrivningen? Nej, men jag är inte alls där. Jag är jättekrossbar. Vem har krossat dig? Nej, ingen, men jag kan nog bli krossad. Ja, men jag är förhandlingsbar. Jag tycker jag blir bättre på det med åren. Att lyssna på andra och liksom ändå vara lite smidig. Annika Bengtsson är ju någon sorts besvärjelse. Om man fortsätter att prata om henne och skriva om henne tillräckligt länge, kanske någon får vara så någon gång. Men man får inte vara som Annika Bengtsson, det går ju inte. Så du var mer som hon tidigare? Nej, så hon har fått låna mitt sätt att jobba. När det gäller jobbet, när jag jobbade på kvällstidning och var sån stridsvagn i högklackat, då var jag sån. Då var jag som hon är. Hon har fått låna mitt sätt att bete sig där. På gott och ont. Alltså, jag är verkligen inte särskilt stolt över det alla gånger. Men det var ju effektivt. Pansarvagn i högklackat, det är rätt tufft epitet att sätta på sig själv. Ja, men som yrkesmänniska så betedde jag mig på det sättet. Jag kan se det i efterhand, att jag inte var särskilt smidig. Att jag gick alldeles för hårt fram vissa gånger. Jag skulle ha grejen liksom, och jag kunde i stort sett gå var som helst för att få den. Vilket inte är nyttigt alla gånger. Alltså. Vare sig för mig eller för de som jag intervjuar. Sådär. Jag gick för hårt fram. Var kommer den här enorma drivkraften ifrån då? Den här gå på andan? Bara rädsla av att det ska bli tyst. Omkring mig. Att det ska stå stilla. Och det säger en kvinna som är född uppe i de norrländska skogarna långt från alla andra hus. Kanske just därför. Den här svaga Lisa då? Mm. Är det barnen som får se henne? Nej. Jag är rätt sträng. Jag undrar om någon ser henne egentligen. Faktiskt. Din man? Inte just gärna, nej. Det låter väldigt arbetsamt. Ja, det är lite jobbigt. Alltid har rustningen på. Ja, jo, det är lite jobbigt, man väljer sig. Men en person har i alla fall fått se din svaghet. Och det är din tränare på Sturebadet. Oh, verkligen. Oh. Du kom dit alltså fullständigt otränad och hade haft sådana bekymmer så hade du fått några ställningar på armarna för att kunna skriva maskin. Mm. Och du var alltså den näst svagaste person han någonsin hade träffat. Mm. Hur var det möjligt? Konsekvent inaktivitet kan jag väl säga i 25 år. Leder till att man till slut har liksom så här stålskenor på armarna för att kunna hålla uppe dem i tangentbordet. Jag hade jättekonstiga... Jag tycker om att stressa. Jag tycker det är kul att stressa. Men gör man det för mycket för länge så tar kroppen skada alltså. Och det var det som hade hänt. Jag fick domningar överallt. Liksom. Och när jag hade, den här stålskenan hade jag på ena armen flera år. Men när jag plötsligt var tvungen att ha en på den andra armen och så tänkte jag, det här går ju inte. Så jag kan inte ha det. Och det var en läkare som skickade mig och sa, du måste börja träna. Det finns ingen återvändo. Alltså. Så jag har gått 2 gånger i veckan i 3,5 år. Och jag är starkare än de flesta män idag. Härligt. Tycker du själv att de böcker du skriver är god litteratur?
Ja, allt bättre tycker jag. Jag börjar lära mig. Du har fått hyfsad kritik, men det är ju ändå genomgående att man inte betraktar det som särskilt god litteratur. Det är liksom effektiva deckare. Mm. Finns det någon ambition hos dig att liksom bli en god författare? Uppriktigt sagt precis tvärtom. Jag vill verkligen inte bli en god författare. Nej, jag tycker det där är så fånigt, tror jag ordet är. Alltså. Antingen är det bra eller så är det dåligt. Och sen de här finhetsepiteten, det är olika genrer, vi skriver olika genrer. Du har sagt att du drömmer om att få vara den du är och inte det du producerar. Mm. Jo, det är en sån här grej. Om jag nu skulle någon gång liksom komma till ro någonstans så är det ju dit. Då, jag har en bild av mig själv. Och där jag går någonstans det är varmt. Och jag har någon kjol som fladdrar. Och så liksom går jag bara och vattnar så här. Liksom. Det finns en sorts stillhet runt omkring det där. Jag pratade med en kompis som är överläkare om detta. Jag förklarade det här och jag verkligen kan längta till detta. Och till slut så sa han, det verkar som att du längtar efter att bli utvecklingsstörd. Jag tycker det låter som att du längtar efter att ha det ungefär som jag brukar ha det. Gå omkring och vattna. Det är väl varenda sån här trädgårdsmänniska gör. Ja, men jag är ingen trädgårdsmänniska. Rosa gillar du? Ja, Rosa. Jo, men jag hinner ju inte längre riktigt. Alltså. Jag har inte riktigt ro till det där. Nej. Men jag skulle ju vilja... Alltså jag hade den där bilden för ett par år sedan när jag tyckte att det var lite mycket sådär. Så kunde jag längta efter det där. Men nu, vi har då ett hus i Spanien där vi tillbringar somrarna. Och jag vill inte gå och vattna, jag vill lära mig spanska. Så jag läser spanska på heltid. Mm, hablas español. Sí, hablas español. Ah, qué bien. Sí, muy bien. Så du ska lära dig spanska också? Ja. Jag undrade just det, du säger att du har en dröm om att få vara, alltså, hur hinner du vara? Jag är inte så intresserad av det. Nej. Jag tycker det är ganska tråkigt att vara. Så du fortsätter att producera? Ja, ett tag till. Okej, okay. Tack så hemskt mycket. If it makes you feel bad. 1, 2, 3. Ständigt. Det var inte meningen. När du gick hemma i Pålmark uppe i Norrbotten, fanns det då någon dröm eller känsla av att någon gång skulle du visa världen? Nej, men jag trodde världen var min. Det är det som är fördelen med att växa upp i ett helt klasslöst land, vilket faktiskt Norrbotten är. Det finns ingen annan bättre än någon annan, så att säga. Det finns ingen överklass, det finns inga gods. Jag växte upp i ett hus vid en väg bara. Och sen blev paradiset. Ja, paradiset blev årets bok av Gay-rörelsen. Det tycker jag också var himla kul. Det är de två priser jag är mest stolt över. Ja. Det är intressant. Välkommen Lisa Marklund. Tack. Hur förvånad är du över att du har blivit en av världens mest sålda författare och mångmiljonär? Jag funderar faktiskt aldrig över det. Jag tycker det känns
rätt osannolikt, ganska bizarrt. Men hur förvånad är du? Totalt. Inte ens en by. Och det var ingen som kunde säga åt mig att inte allting var möjligt. Så jag trodde allting var möjligt. Tyckte det var helt självklart att jag kunde göra precis vad jag ville. Bli det jag ville och göra det jag ville. Vad ville du bli? Ja, jag skulle skriva böcker, det skulle jag göra. Jag skulle resa över hela världen. Alla mina begränsningar var bara geografiska. Så var det. Jag tror att när du var bara 8 år eller något sånt där så läste du, fick du din första litterära upplevelse. Ja. Vad var det? Kitty och spöket på Stora skuggan. Min 11 år. Men det måste jag säga. Det var nominerad till årets hetero. Ja, det är nog det största. Det är det största. Ja, det är faktiskt det jag är riktigt stolt över.